Men om vi går in på mer på mål med träningen, om man säger så. Och då kan vi komma tillbaka till, för du gick ju ner ganska mycket vikt en period. Ja, det gjorde. Hur många kilo? Ja, närmare 40 kilo var det på ett år. Jag var rätt dedikerad. Eller störd, ja, störd eller, ja, det beror ju på vad man ser. Fin gräns kanske. Ja, jag tror det. Men det var ju flashback där också, jag läste på lite och en bild av kosthållning och vad saker och ting innehöll i kalorier, och det blev ju jävligt dominant i mitt liv, alltså jag, det kan jag ju än idag, jag vet ju, jag kan makros på de flesta liksom. Hur många kilo kalorier är ett gram kolhydrat? 4, tror jag. Protein? 4. Fett? 8. Ja, men det är något sånt där. Ja, det är dubbelt så mycket perfekt då, än vad det är med protein och kolhydrater. Ingen koll på det här liksom. Kombinationen att jag åt väldigt lika ändå hade en träningskanal där jag varje vecka liksom bokförde hur mycket jag hade gått ner varje vecka liksom. Och det fick mig nog att hålla motivationen lite. Dels det att man lätt hade under kontroll inom den här journalen, och sen var det ju rätt intressant att få stöttning av andra medlemmar som var där liksom. För var det så att jag kanske inte skrev på ett tag, då var det ju folk som frågade liksom och sådär. Det blev ju liksom som en tävling. Hur mycket, hur många kilo per vecka lyckades du med? Det var ju typ 2 kilo per vecka liksom, bra tag i början. Fan, det är ju sjukt. Ja, det var med det här. Och sen stagnerade jag sen såklart. Det var ju ett halvt, ett kilo. Det var standard varje vecka. Men det var ju, jag hade nog inte en enda vecka jag inte hade gått ner, i alla fall bara 100 gram. Nej, och du hade järnkoll på det där veckan. Ja, men det hade jag. Jag vet att när jag föreslog en pizza eller något så... Ja, just då var det ju nej. Ja. Det brukade inte vara så. Nej. Var det något år ungefär, sen så började jag släppa på det där och började lika färs hålla på igen. Vi kan ju upp lite till. Och hur långt det tog då att gå ner de här 140 kilorna? Ja, styrt ett år, drygt ett år. Något sånt. Ett års tid. Ja, det är bra jobbat ju. Ja, visst. Jag vet att du var nästan nere på 80 kilo. Ja, 82-83, det var ju min lägsta. Och jag är nog 194 lång, så det där, jag var ju smal. Så du började ungefär på 120? Ja. Och kom ner verkligen på 80. Och jag vet att jag vägde, jag vet inte om det var någonting, började på 70-74 någonting. Och jag vet att jag hade som mål att jag skulle möta dem och jobba. Ja, just det. Så du började på 74? Jag tror att jag vägde då ungefär. Men vi hade liksom 21. Det är sjukt liksom. Ja, ja. Men det är svårt att gå upp också. Ja, nej, faktiskt. Nej. Men är det så att fettceller är kvar? Ja, det är de. Det kallas, fast, är kvar fast domare? Satellitceller kallas det ungefär. Det är samma muskler. Men sen väl har bildat så försvinner det inte. Den bara krymper. Den kan ju försvinna och det går mycket, till många år. Nej. Det blir latent. Ja, precis. Ja, så det är liksom lite som muskelminnet. Det är exakt samma grej. Ja, så det försvinner inte, den bara krymper. Och det är mycket lättare för en cell att liksom fyllas upp i den. Ja, precis. Den bara ligger och väntar på nytt, vet du. Glukos och... Så jag är ganska lätt att tjocka på mig om jag inte har en koll på vad jag äter. Nej, du har alltid varit grym på att äta. Ja, det är inget problem. Äta och dricka, det fixar jag. Det har man inte en chans, alltså. Det här känns så.